Vilken integral beskriver området som begränsas av de positiva koordinataxlarna och den här linjen då i A-uppgiften? Ja, för att kunna svara på det så måste vi veta gränserna. Och det jag gör här är att jag kan börja med att skriva integralen. Men inga gränser här och så göra parentes 6 minus 2 stycken x. Dx, sådär. Men för att sen då kunna sätta gränserna så måste jag rita upp den här linjen. Och då väljer jag grafläget, fönstret 5. Och så sen så stoppar jag in då 6 minus 2 stycken x, sådär. Och så sen så går jag på Shift V Window och ställer fönstret här då. Så, från minus 10 till 10. Och så väljer jag Draw här. Och då ser jag att här så har jag min linje utritad. Och det är det här värdet som jag är intresserad av. Så det verkar ju vara från 0, x lika med 0 här. Så. Till den här punkten, den linjen skär x-axeln och den borde vara 3 eftersom 6 minus 2 gånger 3 blir 0 här. Så där ska det stå en 3, men vi kan se hur man hittar det med minräknaren. Jag trycker Shift och så trycker jag G-solve och så väljer jag rot här, för rot talar om skärning med x-axel. Och då får jag 3 här, så där skriver jag en 3. Så där, så här har jag integralen i A här som beskriver området som begränsas av de positiva koordinataxlarna. För ytan blir ju den här ytan, den här arean. För den begränsas ju av y-axeln i positiv riktning och x-axeln i positiv riktning. Så där har vi integralen.